Kristina Skolins och Hans Wahlgrens generösa arv till barnen, miljongåvan som de lämnar efter sig. Kristina Skolin har tillsammans med Hans Wahlgren en stor familj med många barn, barnbarn och ett barnbarnsbarn. Så tänker Kristina kring arvet som hon och Hans en dag ska lämna efter sig till alla barnen. Kristina Skolin, 86, och Hans Wahlgren, 86, är skådespelarna som hållit ihop sedan unga år. Och det är verkligen en fin kärlekshistoria som de delar tillsammans. Paret träffades på en tebjudning när de var 19 år. Kärleken sprakade direkt och 5 år senare, 1962, gifte de sig. Sedan dess har kärleken bara fortsatt och som resultat har de fått 4 barn som i sin tur gett dem 9 barnbarn och även ett barnbarnsbarn. Kristina och Hans barn, Pernilla Wahlgren, 56, Niklas Wahlgren, 58, Linus Wahlgren, 47 samt äldsta och för offentligheten okända Peter Wahlgren, 60 har alla egna barn. Pernilla har 4 barn, Niklas har 2 barn, Peter har 1 barn och Linus har 2 barn. Det är med andra ord ingen liten familj som de fått med åren. Dessutom har barnbarnet Olivier Ingrosso, 34, blivit pappa vilket gjort att Kristina och Hans även fått sitt första barnbarnsbarn. Huset i skärgården. På Norra Lagnar en bit utanför Stockholm har Kristina och Hans sitt stora röda hus. Där har de bott sedan de var unga och det är också där som deras barn, och även barnbarn har vuxit upp. Pernilla och jag brukar säga att det är så fint det där, att se flera generationer uppleva samma plats. Hans och jag är stolta över att vi har lyckats bo kvar här. Som frilansare har det inte alltid varit lätt. Det är ett stort hus som kräver en hel del renoveringar, och så har vi samtidigt försörjt 4 barn. Det där kräver en massa omsorg och pengar, säger Kristina Skolin till Hemmets Journal. Huset är enligt Booli värderat till över 14 miljoner kronor. Arvet till barnen. Kristinas stora önskan är att huset ska få stanna inom familjen. Trots att huset har många trappor, vilket gjort det svårt för Kristina och Hans på ålderns höst, så vägrar de sälja huset. Tänk att ännu en generation ska få springa här på gräsmattan vid det stora röda huset, konstaterar Kristina till Hemmets Journal.